Om du är ute efter att minska på ditt bukfett och öka din fettförbränning så undrar du säkert vilka livsmedel som kommer hjälpa dig att nå dina mål snabbare. Jag kommer att dela med mig utav 10 livsmedel som hjälper dig att optimera din fettförbränning i dagens video. Om du är ny här på min kanal så heter jag Susanna, även kallad Hälsosanna. Jag är certifierad kostrådgivare, PT och hälsocoach. På min kanal delar jag gratis hemmaträningspass, kostråd, hälso- och skönhetstips. Så om du har ett hälsomål att nå, se till att prenumerera på min kanal så du inte missar nästa video. Dessa 10 livsmedel som jag ska dela med mig av idag fokuserar på att minska insulinsvaret. Insulin är vårt lagringshormon och är en av de mest anabola hormonerna, vilket betyder att det lagrar energi. Insulin stänger av fettförbränningen genom att förvandla fria fettsyror till större fetter som inte kan användas som bränsle. Detta hindrar också fetterna från att lämna fettcellerna. Och därför kan du inte förbränna fett när insulinnivåerna är för höga. Vissa livsmedel, som de som jag kommer gå igenom idag, kan minska på insulinresponsen och frigöra de fria fettsyrorna så att de kan användas som bränsle. Dessa livsmedel ökar också mättnadskänslan, vilket minskar på suget efter ohälsosam mat som i sin tur ökar insulinet. Så nu när ni förstår lite hur det fungerar så tänkte jag att vi skulle hoppa in i dessa 10 livsmedel som kommer hjälpa dig att öka fettförbränningen och minska på insulinnivåerna. Så vi hoppar in i livsmedel nummer 1. Det första livsmedlet älskar jag och jag äter det nästan dagligen och det är ägg. Ägg innehåller mycket bra fetter och protein och väldigt lite kolhydrater som kommer öka insulinet. Dessutom är ju ägg också väldigt prisvärt och bra för plånboken. Faktum är att proteinet i ägg hjälper till att stimulera något som kallas peptid YY, som hjälper till att öka mättnaden på hormonell nivå. Och fett hjälper till att stimulera något som kallas CCK och det fungerar också som aptitundertryckning. Denna kombination är verkligen bra i ägg eftersom det innehåller en bra mängd av båda, medan det har en begränsad mängd av kolhydrater som stimulerar insulin. Dessutom så kan du ju göra så himla mycket med ägg. Du kan koka ägg, du kan steka ägg, du kan ha ägg i bakverk och du kan göra omeletter. Det finns nästan oändligt med saker som du kan göra med ägg. Så ägg är någonting som jag verkligen rekommenderar att äta, speciellt för dig som har lust att öka fettförbränningen och hålla nere på insulinnivåerna. Sen har vi chiafrön som är en superbra källa till både fiber, protein och fett. Fiber är ett väldigt bra sätt för att öka mättnadskänslan på, dock är det ganska kortvarigt. Men sen så innehåller det ju också protein och fett, vilket gör att du håller dig mätt i flera timmar. Sen har vi oliver som är en utmärkt källa till hälsosamma fetter och innehåller praktiskt taget inga kolhydrater, vilket kan höja insulinet. Oliver är rika på enkelomättade fetter, särskilt oljesyra, som kan främja fettförbränning genom att öka ämnesomsättningen och förbättra kroppens förmåga att använda fett som bränsle. Oliver innehåller även antioxidanter, såsom polyfenoler och vitamin E, som kan bidra till att bekämpa inflammation och främja en hälsosam ämnesomsättning, vilket är viktigt för en effektiv fettförbränning. Genom att inkludera oliver i din kost kan du njuta av deras smak och dra nytta av deras hälsofördelar som kan stödja dina fettförbränningsmål. Sen har vi avokado som är rik på fibrer och hälsosamma fetter. Avokado innehåller dessutom hälsosamma enkelomättade fetter, särskilt omega-9 fettsyror som har visats bidra till att öka ämnesomsättningen och främja fettförbränning. Avokadons låga kolhydratsinnehåll och låga glykemiska index hjälper till att stabilisera blodsockernivåerna och minska risken för att överflödigt socker lagras som fett. Dessutom är avokado rik på viktiga näringsämnen som kalium, vitamin E, C och B-vitaminer som stödjer kroppens ämnesomsättning och fettförbränningsprocesser. Dessutom är ju också avokado väldigt, väldigt gott, så varför inte frossa i avokado när det gör så gott för din kropp också? Sen har vi animaliskt protein av hög kvalitet, såsom kyckling, kalkon, fisk, lamm eller nötkött.
Animaliskt protein är bra för att öka fettförbränningen av flera anledningar. För det första är animaliska proteinkällor rika på högkvalitativt protein, vilket är viktigt för att stödja muskeluppbyggnad och återhämtning efter träning. Muskler är metaboliskt aktiva vävnader som bränner kalorier även i vila. Så att öka muskelmassan kan alltså bidra till en ökad fettförbränning över tid. För det andra är animaliska proteinkällor oftast också rika på viktiga näringsämnen som kroppen behöver för att fungera optimalt, inklusive B-vitaminer, zink och järn. Dessa näringsämnen är involverade i olika metaboliska processer, inklusive energiomsättning och fettförbränning. Dessutom har animaliska proteinkällor en hög termogen effekt, vilket innebär att kroppen förbrukar mer energi för att smälta och metabolisera dem jämfört med andra näringsämnen. Detta kan alltså bidra till att öka den totala energiförbrukningen och främja fettförbränning. Sen har vi grekisk yoghurt, kvarg eller keso som är väldigt bra alternativ för dig som klarar av att äta mejeriprodukter. Detta är en väldigt bra proteinkälla som håller dig mätt på väldigt lång sikt. Det är också lågt i kolhydrater vilket gör att du minskar på insulinresponsen. Sen har vi kokoskräm eller kokossmör som är ett väldigt bra växtbaserat alternativ för dig som inte äter mejeriprodukter och får i dig fett från det sättet. Om du följer en växtbaserad diet och använder det istället för något som yoghurt så är det viktigt att komma ihåg att kokoskräm eller kokossmör inte kommer att ha mycket protein. Så du måste se till att kompensera för det med antingen ett proteinpulver eller olika typer av nötter och fröer som hjälper till att öka proteininnehållet. Och så har vi hårda eller mogna ostar som till exempel parmesan eller stark cheddar. Dessa är väldigt bra eftersom det innehåller lågt med laktos och väldigt mycket protein. Så mycket som 30 gram stark cheddar innehåller hela 7 gram protein. Dessa ostar hjälper till att hålla dig mätt länge och minska på suget efter sötsaker. Att lägga till hårda ostar i din kost kan hålla insulinresponsen låg. Jag som älskar ost lägger på det mesta eftersom det innehåller så mycket protein. Till exempel kan du krydda din omelett med lite god cheddar eller så kan du lägga lite extra parmesanost på din pasta. Ost är ju så gott och gör dig så gott, så ät mer ost. Och så har vi kokosflingor. Detta är ett väldigt bra alternativ att byta ut en sockrad granola med. För det är fortfarande den här krispiga och goda konsistensen. Men kokosflingor är gjort på kokoskött, vilket är väldigt bra fettinnehåll i. Kokosflingor är riktigt bra mat som producerar mindre insulin som du kan lägga till och fortfarande få samma crunch som du får i en granola. Dessa var de 10 livsmedlen jag hade för dig idag. Om du vill få hjälp med kostrådgivning eller få ett personligt skräddarsytt kostprogram som är skapat just efter dig och dina mål så kan du kontakta mig på liveyourbest.se så hjälper jag dig där. Jag hoppas att du tyckte denna videon var bra. Ge dig gärna en tumme upp och om du inte redan prenumererar på kanalen så gör det nu. Så ses vi om några dagar igen. Hejdå!